Abbe. Men ser du inte en vit otäckning som du lyser om? Abbe, jag vill gå hem. Stå still här nu. Nu får vi snart se om du syns eller inte. Högvällborna herr greve. Var har vi ni gömt kosingen? Kuken. Svara på det om ni tycker att ni vill. Släpper du flickan nu? Jag gammel farfar. Annars mår du? Till Magna? Skrik inte så fjorda! Du väcker greve Grå! Ser du vi har nu? Vi kom överens om att du skulle släppa flickan. Vill du se något spöke? Jo, jag vill. Då så. Han tycker visa mig kosingen. Abbe! Släpp ut flickan. Var har vi ni gömt kosingen? Abbe! Håna! Hans namn var Abbe Nilsson. Kosingen. Fehund. Släpp ut flickan. Varför det? Det är en jävla massa poliser med höghastighetsvapen här ute. Varenda jävla fönster är täckt. Du kan inte resa innan de blåser ditt jävla huvud åt helvete. Vet du hur många skott Leffe fick i ryggen? 32 stycken. 32 skott sköt honom i ryggen med. Du kommer att likna en jävla basketkorg innan de är färdiga. Vet du vad jag tror? Jag tror att du ljuger. Det är slut. Det är kört. Du kommer aldrig komma ut härifrån levande. Du kommer åka härifrån i en jävla liksäck. Det är bara jag som kan fixa ut dig härifrån. Du ljuger. Du dör här inne. Finemang, va? Känns det skönt att leka med döden? Är du feg? Jag är polis, såna du brukar skjuta i ryggen. Vad fan väntar du på? Skjut då. Annars mår du? Jag är jävligt trött på små stympade halvidioter som du. Fehund. Går det lättare om jag vänder ryggen till? Så, skjut nu då. Skjut i ryggen då. Skjut då. Skjut i ryggen. Skjut inte på mig om du får dåndimpen. Sätt fart då. Är du feg? Släpp ut flickan först. Dicken. Inte mycket till rysk roulette. Finemang, va? Jag måste förstå det. Släpp ut flickan först. Kosingen. Finemang. Annars mår du? Är du feg? Jo. Kändes det skönt? Annars mår du? Till fårskalle. Jo, förstår du. Är man synsk, då ser man spöken och gastar. Där vanliga människor inte ser något alls. Kuken. Det är slut nu, det är över. Är du feg? Finemang, va? Jag kan få ut dig härifrån levande. Finemang, va? Du är inte vidare van vid spöken, det märks. Jag har aldrig sett en spöke. Nej, det är klart, för du är ju inte synsk. Det är jag. Enemy spotted. Affirmative. Sätt dig ner. Finemang, va? Är du feg? Annars mår du? Annars mår du? Annars mår du? Finemang, va? De vill få ut oss härifrån levande. Du ljuger. De vill inte att vi ska dö. Finemang, va? Är du feg? Är du feg? Är du feg? Är du feg? Finemang, va? Finemang, va? Finemang, va? Sätt dig ner. Är du feg? Sätt dig ner. Annars mår du? Sätt dig ner. Finemang, va? Counter-terrorists win.
Vi var tvungna. Dicken! Herregud! Finemang, va?